God morgon allihopa och välkommen till en Åmålsvlogg. Och jag kommer faktiskt göra en historisk grej nu. Historisk grej för mig, det är att jag kommer sända live på LinkedIn. Och det är så att jag är en av de första, hör och häpna, det här är helt stört. Jag är en av de första i världen som har fått möjligheten att testa den här versionen. Jag vet inte hur det gick till. Men det gick till LinkedIn huvudkontor i USA någonstans. Och så sa de, yeah, we pick Alexander Pelleris from Sweden, he can try that one. Så jag ska köra live nu på LinkedIn. Jag är lite nervös, jag brukar inte vara nervös för saker. Jag kör framträdande lite allt möjligt. Men just den här, och det är nog bara för att det är en sån live-grej. Jag ska bara sitta och prata lite grann. Ändå är jag lite nervös, jag vet inte varför. Och sen ska jag göra naglarna, mina naglar. Så vi ska åka iväg och göra naglar nu. Får se vad det är. Jag vet inte riktigt vad det ska bli för något. Det blir också härligt spännande. Men nu ska jag rigga upp så ni ska få höra och se nu hur jag sköter mig. Så där. Nu tror jag att vi är live här på LinkedIn. Jag håller på att mecka lite grann med det här, men jag har inte riktigt fått till den här tekniska biten. Det har varit lite strul. Jag är jätteglad att jag får möjligheten att göra det här faktiskt. Att jag får möjligheten att sända live. Det är en helt ny funktion på LinkedIn som jag har fått möjlighet att testa från Sveriges håll. Och då är det så här att jag ska svara på massor av olika frågor. Så det är bara att ställa dem nedanför. Ställ frågorna nedanför. Nu var det inget ljud. Nu var det ingen ljud. Yes, då testar vi att göra så där. Hallå, hallå, hallå. Check, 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 check. Check, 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 check. Helvete, alltså det blir så jävla fel. Jag fattar inte vad f***ing problemet är alltså. På riktigt. Det är något jävla, fattar inte vad strulet är alltså. Alltså jag skämtar inte, det här är tionde gången jag försöker göra det här. Jag får panik på det alltså. Jag får panik. Getting started live, nu får jag gå in på Wirecast PDF. Det är ingen ljud liksom. Alltså jag kräks. Hallå, hallå, hallå. Jag hoppar vidare på nästa fråga. Den lyder så här. Vad är din definition på framgång? Och det har lärt mig i avsnitt 79 från Björn Nattik och Lindeblad, som var en buddhistisk skogsmunk i de thailändska djunglerna i 17 år. Och när jag frågade honom, hur ser du på framgång? Vad tycker du är framgång? Så sa han att det är att vara orsaken till andra personers lycka. Och är det någonting jag har lärt mig från Björn Nattik då? Otroligt mycket i det. Han ändrade egentligen hela mitt sätt att se på framgång. Innan så såg jag, så många gör, att är man framgångsrik, då har man sportbilar, då har man mer pengar. Och jag minns när jag tog lunch med en entreprenör förut som hade gjort typ 100 miljoner. Och då var jag sen lite nervös inför den här lunchen. Bara för att, och det var egentligen bara för att han hade så mycket pengar. Jag var så, oj, han är verkligen jätteframgångsrik, han är smartare än mig och han är så himla intelligent och allt han säger är rätt, för att han har på något sätt ett bevis på allting i hela jorden, för att han tjänar 100 miljoner på Nexit. Och det är ju väldigt, väldigt fel. Att det, så behöver det absolut inte vara. Det har jag ändrat på totalt sett. Men jag frågade munken, du munk, vad har du lärt dig av dina 17 år som buddhistisk skogsmunk? Och då sa han, jo, att inte tro på allting jag tänker. Då tänkte jag, att inte tro på allting jag tänker. Det enda den här munken har gjort, Björn Nattik, det är att ha tänkt. Han tänker ju konstant, hela tiden. Det är ju det han gör, han sitter och mediterar och och sen så bara, man ska inte tro på de grejerna. Men då hade han en djupare mening för det. Och det var så här. Att vi alla har katastroftankar om oss själva. Lite grann som David J.P. Phillips. Men vi tycker att vi är dåliga, vi tycker att vi är värdelösa, vi tycker att vi är bra, men tänk om man skulle säga de här sakerna som man tänker om sig själv till sin bästa vän. Tänk om man skulle vakna på morgonen och sen så kommer ens vän och man bara, tjena, tjena, du! Du ser riktigt, riktigt ful ut idag. Alltså det skulle man inte göra, eller bara, du ska skriva prov idag. Nej, du är ju helt, helt värdelös. Och man kan tänka sådana saker om sig själv, men man skulle absolut inte kunna säga det till någon i sin närhet. Men varför säger man det då till sig själv? Det är just för de här katastroftankarna kommer. Så att det han menar med att tro inte på allt du tänker, det är en verkligen stark grund till att inte göra det. Hur går du tillväga när du ska välja gäster till podden? Daniel Mehmed. Det är egentligen tre parametrar som vi går på. Det är om det är en entreprenör som har byggt upp någonting väldigt stort. Vi pratar Spotify, Klarna, någonting sånt. Och helst att det ska vara ett sexigt bolag också. Inte om man byggt upp någonting så här, typ som server och internet AB, serversladdar.
Och sen omsätter hon säkert jättemycket, men att det ska vara någonting som är roligt. Och sen kollar vi också på att den här personen är bra på att prata, att den kan föra sig, att den har en bra story. Och där, det finns Petter Stordalen. Sen finns det idrottsprofiler, det skulle kunna vara, ja, det kan vara Sara Sjöström, det skulle kunna vara Gunde Svan. Det finns Petter Stordalen, han ligger på entreprenörs. Men sen kollar vi också på föreläsare och intressanta stories. Som exempelvis hon från Malmskillnadsgatan som berättar en... Ängen från Malmskillnadsgatan, Elise Lindqvist, som berättar en helt sjuk story när hon var prostituerad på Malmskillnadsgatan med hjälp av andra. Eller exempelvis Munken Björn Attekolinbad, Lasse Brandmannen Gustavsson. Så att det är lite grann sådana grejer som vi går på. Då har vi det här arket, så rangordnar vi vilka tror vi kan prestera ett bra avsnitt. Och det får vi från er lyssnare. Så att alla de namnen som ni skriver in, de kollar vi, lägger in i arket. Sen går vi igenom dem, vi läser på, vi tittar på filmer, vi tittar på massor av olika saker. Så att det är svar på frågan. Stort, stort tack att du kollade på det här. Skriv jättegärna vad du tyckte och skriv vilket ämne du tycker att jag ska prata om nästa gång. Jag tänkte köra kanske en, två gånger per vecka. Men skriv gärna frågor. Skriv vad jag ska prata om. Så vill jag verkligen ödmjukas. Stort, stort tack att du kollade på det här. Nu ska jag hänga vidare här i Åmål. Jag och Ida ska göra våra naglar idag faktiskt. Skriv gärna vilken färg jag ska göra. Jag ska göra om dem. Lite sliten nu. Vilken färg ska jag göra på mina naglar? Skriv det också nedanför. Så ska jag läsa. Så får vi se vilken det blir. Ja, ha det så himla bra. Vi synes. Ciao. Ooh, holy shit, man. Jag var nervös. Det gick bra. Det gick ju bra. Ah, shit. Det är så läskigt. Och kolla på sig själv också. När man sitter där och kollar på sig själv i den här grejen. Grejen, vad fan är det något? I den här rutan. Och sen så bara så, vad ska de tycka om svaren? Och man får ingen respons. Det är lättare faktiskt att köra föreläsningar. För att då ser man hela tiden vad folk tycker och tänker i en live. Så bara så här, man, det kanske är, jag tror att det är typ 30 000 personer något som kollar på det här. Och jag vet ju inte vad de tycker och tänker. Läskigt. Men det är också väldigt, det är väldigt kul. Tur att tekniken funkar i alla fall nu. Wow. Nu ska jag fortsätta käka på min frukost. Proteinpulver, musli och havregurt. Elvis älskar ju dammsugare. Vad är den här? Nej, det är lugnt Elvis. Det är lugnt. Sådär. Dags för lite Tabata. Tabata tycker jag är en magisk jäkla träningsform. När man är borta någonstans, man vill hålla sig i form, man vill inte träna för mycket. Då kan man göra på massa olika. Jag brukar göra squats. Upp, upp, ner, upp, ner, upp, ner, upp. 20 sekunder, vila 10. 20 sekunder armhävningar, vila 1, vila 10. Så 20 sekunder kör man någonting, vila 10. 20 sekunder gör man någonting, vila 10. Jag har tankat ner, eller jag går in på Spotify. Så söker jag bara på Tabata. Så där, Tabata. Så kommer det upp massor av listor, så jag bara trycka på igång första. Och sen så bara snurrar det på. Då är det 4 minuter per grej. Sen nu så har jag tagit det till next level, så jag ska beträna. Eller så här, lite jobbigare. Det är att jag köper massa vikter. Det här kostar inte jättemycket. Några 100 kronor per styck. Köpte några stycken. Så då börjar vi köra lite squats. Och sen även armhävningar. Nu är träningspasset klart. Och nu sitter jag här med min bedårande fru. Oj då. Oj, oj, oj då. Snyggaste frugan i stan. Jag vill ha 100 kronor. Okej. Vi ska göra naglarna. Vi ska första gången naglarna i Åmål. Jajamän. Jag har aldrig gjort naglarna i Åmål. Vi ser hur det blir. Ja. Det blir hur som helst. Jag vet inte vad jag ska göra för naglar än. Det är ju lite Marbella-naglar. Vi ska åka till Marbella snart. Så det här är lite Marbella-naglar. Vad är Marbella-naglar då? Jag vet inte. Palmer kanske? Eller? Ska du be henne att göra palmer på dem? Ja, men kanske. Vi får se hur... De är gröna. Gröna och blåa kanske. Vi får se om hon är en sån här konstnärsnagellacksperson. Då kanske man ber henne göra något annorlunda. Men jag tycker ändå så här... Jag vill göra mina naglar lite annorlunda hela tiden. Jag kanske ska göra någonting. Alltså bara så här... Eller helt klina vita kanske bara. Det är fint. Kan inte ni skriva om ni vill att jag ska nästa gång göra naglarna? Vilket är typ om 4 veckor.
vilka naglar ska jag göra då? Skriv gärna det nedanför. Så tar jag ut den som har blivit mest valt och gör dem helt enkelt. Så skriv nedanför vilka naglar ni vill att jag ska göra. Hej, hej! Vad sa du? Ja, men jag börjar eller? Du börjar varje. Ska du gå och handla lite eller? Ja. Ja, bra. Ja, bra. Så där, nu ska jag göra naglarna här. Vad är det du heter nu igen? Emma. Emma. Ja. Trevligt Emma. Nagel-Emma. Jajamän. Vad kul. Ja. Får vi se vad du tycker jag ska göra för något? Uppfräschning. Ja. Ja. Jag vet inte vad du är sugen på. Nej. Jag får se vad det blir. Mm. Vad det finns för olika alternativ. Det blir spännande. Ja. För att rosa är ju fint. Mm. Och då frågan om det skulle vara något. Och sen lägger man... Och sen lägger man på kromen på typ den rosa. Mm. Hur blir det då? Snyggt. Ja. Men den kanske. Den blå lila. Och lägga den över den. För den här ligger ju på svart här. Mm. Så lägger man den på den så blir det en liten annan effekt. Mm. Tror du det blir bra? Ja. Spännande. Kör man det på alla eller kör man det på några? Eller kör man det på... Då kör vi på alla. Kör man på alla. Ja. Spännande, spännande, spännande. Ja. Den håller på att fixa till och vad fint det blir. Jajamän. Sen ska vi göra någon fin färg. Det ska bli superkul. Det ska också bli trevligt. Varför gör du naglarna då? Ja, varför gör jag naglarna? Ja, det var ju så här faktiskt. Att jag hade Mikael Dahlén som var ekonomiprofessor. Han kom till podden, till Framgångspodden. Då satt jag hela tiden och funderade på så här. Varför har du gjort naglarna för? Och han hade sina naglar svarta då. Så satt jag och funderade på det. Så är det så att du är transvestit? Alltså att du, efter du är här så kommer du bara sätta på dig typ en kycklingdräkt och hoppa ut. Liksom, varför har du gjort naglarna för? Och jag märkte själv att jag funderade också på så här, försöker du vara någon? Försöker du provocera? Och jag kände när jag kom hem den kvällen att gud, jag hade mycket fördomar av att en kille har gjort naglarna. Så då kände jag att är det något jag absolut inte vill göra så är det att göra naglarna. Och därför så gjorde jag också naglarna. Då kände jag att men då måste jag liksom övervinna min rädsla att göra dem. Och sen älskar jag att göra det där också. Därför är som jag sa till dig nu så här att nu vill jag ha en färg som verkligen sticker ut. För att jag tycker det är kul att göra naglarna, men jag kan tycka det är ibland lite tråkigt också. För nu har man liksom gjort dem och nu är de så här fina och det är ingen utmaning längre att göra dem. Det var jätteläskigt i början. Men nu håller vi på att sätta ihop någonting riktigt giftigt. Som är bara ska vara som ett jävla monster. Monsternaglar. Det här ska bli superkul. Ska ni få se på några... Du får välja helt. Monsternaglar. Mm. Ska vi fixa? Sådär. Nu ska vi se vad det blir. Jag vill ha så mycket så att man... Att man kräks på naglarna. Uh-huh. Att man tycker nästan att det är äckligt. Det blir lite fult. Det är lite till skillnad från dina andra kunder. Ja, men lite annorlunda. Ja. Faktiskt. Så ni får gå hit också... Emma, du är jätteduktig. Jag märker det på dig. Jag har varit hos en del nagelpedagoger, säger man så? Ja, nej. Inte pedagog kan man inte säga. Nej. Ni är inte pedagogiska. Nej. Vad heter det för något? Nagel... Terapeut. Jag har så svårt att säga det ordet. Terapeut. Nej, terapeut. Terapeut. Ja. Nagelterapeut. Nagelteknolog kan man säga. Ja, nagelteknolog. Det är lättare. Ja. Nagelterapeut. Ja. Ja. En av de bästa nagelterapeuterna. Emma, här, vad heter ditt ställe? Emmas makeup heter det. Emmas makeup i Åmål. Ja. Bra adress också, centralt. Ja. Mitt emot pizzeria-grejen. Ja, som ju Ida har jobbat på en gång i tiden också faktiskt. Ja. Okej, hur går tankarna nu då lite grann? Men lite neonorange, lite ceris och kanske någon lite nyslag av grönt och kanske lite krom eller någonting. Spännande! Ja. Här. Kolla här. Är de inte fina? Kolla vad fina de är. Du. Det är faktiskt lite här. Vad heter det här för något? Det här. Krom. Krom är det här, ja. Mm. De två är krom. Och det andra är som Zoolander. Merman. Det ser ut lite grann som en sån här sjöjungfru. Sjöman. Jag tycker de blir fina. Tycker inte ni de blir jättefina? Skriv nedanför om det är några andra typer av naglar än tycker jag ska göra. Men skriv jättegärna vad ni tycker om de här. Jag tycker de i alla fall är hur fina som helst. Jag är laddad.
Så där var en. Vad tycker du om mina gladiator-naglar? Gladiator-naglar? Fabulous. Jag skulle säga mer glad nails. Glad nails. Ja, men till det jag pratade om där inne så är det så att jag gjorde naglarna för att jag kände att jag var rädd för det. Och det är en uppmaning till er. Utmana er att göra det ni är rädda för. För att det handlar inte om att göra saker liksom dubbelt så bra. Det handlar om att göra det lite annorlunda bara. Och då är en bra sak att testa att göra naglarna när det är något ni är väldigt skraja för. Och då brukar jag tänka, vet du farmor vad jag brukar tänka? Jag brukar tänka så här: vad ångrar jag att jag gjorde, att jag inte gjorde om jag blir gammal? Ångrar jag det här om jag skulle bli gammal? Ja. Ångrar du någonting att du inte har gjort någonting nu? Där du är, för man får väl ändå säga utan att vara oartig, men du är ju gammal. Det värsta är att jag kommer inte ihåg det. Hur gammal är du nu? 84. 84, du ser inte en dag ut över 70. Åh, tack ska du ha. Det var snäll nu idag. Men ångrar du någonting i livet? Inte vad jag... Nej. Inte vad jag kan komma ihåg, för jag kommer inte ihåg någonting nu. Nej. Ja, det är ju säkert. Det är mycket som man skulle ha gjort, vet man. Ja. Inte gjorde. Du ville ju åka till Jamaica, röka hasch. Nej. Nej. Nej, det vill jag definitivt. Nej, det vill inte vi heller. Eller? Jag kom på så här faktiskt. Att jag ska köra en utmaning. Jag ska göra någonting som jag är väldigt rädd för. Som jag var för 1,5 år sedan när jag naglarna. Ska jag göra nu? Skriv här nedanför vad ni tycker jag ska göra. Så välj något av de läskigaste grejerna och gör. Vad säger ni? Vad skulle vara läskigt om jag gjorde? Du skulle ju göra extensions. Extensions? Ja. Jag gillar Elvis också. Fast jag tycker att du skulle ha mascara. Mascara? Så där, nu är den här vloggen slut. Hoppas ni gillade mina fina naglar här. Som sagt, skriv gärna nedanför vilka andra typer av naglar jag ska göra. Stort tack för att du kollade. Stort tack. Prenumerera gärna på kanalen. Tryck tumme upp. Ha det bäst. Hallå, hallå, hallå. Hallå, hallå, hallå. Hallå, hallå, hallå. Hallå, hallå, hallå. Hallå, hallå, hallå.